Jag må han leva ut i hundrade år. Jag visst ska han leva ut i 127 år. En fyrfaldig lever för Olof, han lever hip hip! Hurra! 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 Vad får den för betyg? 27 poäng. Snyggt. Yo dudes and dudesses, här är mitt kalas. Jag fyller 27 del 2. Peace out. Jag ska ha kalas och du är inbjuden om du vill. Förstår. Är du psyched nu eller? Ja. Ja, känns så. Har du grillat? Indirekt kan man säga. Ja. Ja. Glad när det är kalas. Jag känner mig. Jag ska komma här och bara, okej, han förväntar sig att jag ska känna sig boom bap nu. Så jag tänker att jag kommer med min nya EP istället som inte är boom bap överhuvudtaget. Tiden kan gå fort. Tiden kan stå still. Tiden den gör precis som den vill. Och sen så tar... Vi börjar inte så dansant, utan vi börjar lite lugnt. För jag ska ha kalas, kalas, kalas. Jag gillar säkerheten ni har. Delar ni den i rakgenomet? Ja. Jag ska ha kalas, kalas, kalas. Jag ska vara glad. Jag ska inte dö, jag ska ha kalas, kalas, kalas. Match. Det här gör vi om. Hej då. Och det är min på. Eller det som hon så normal ut på. Det var lika. Men den första bilden är så bra så här mode för kvällen just nu. Statusuppdatering. Lite grann.